Jojo bitches, nu har jag gjort ett prank på Jocke som jag velat göra så länge. Det är nämligen så att när vi åker längre sträckor med bilen så brukar han alltid somna. Det spelar ingen roll om det är på morgonen eller om det är på dagen, på kvällen eller på natten. Jag får alltid sitta ensam vaken och köra, vilket jag tycker är väldigt, väldigt tråkigt. Så nu i helgen har vi varit på Splayday på fanträff och uppe i Gävle på ett event. Så jag hade med mig den här. Och det här är inte lika fjuttigt som Jockes bajssprayer, utan det här är... Ja, en moss som både luktar som bajs och ser ut som bajs. Så Jocke, du kan kasta dina bajssprayer i väggen, för den här är mycket bättre. Jag tänker ta den här och jävlas med honom, vilket jag tycker att han förtjänar. Så tumma upp det här klippet och hashtagga Team Jonna, så kör vi. Får du för att du aldrig följer med mig att plocka svamp? Älgbrott! Det är älgbajs! Men det är torkade! Ger du någonting att torka med? Jag har inget, tyvärr. Jag ser inget! Alltså, den där älgen måste ha varit väldigt, väldigt lös i magen. Jag skulle gärna ge någonting att torka med nu! Men gud vad du ser ut. Var är du? Här är jag. Nej, inte så. Jag måste ju torka mig nu. Du ser ut som skit. Du luktar som skit. Jag måste ju torka mig. Du får nog inte åka med i bilen nu, för du luktar så illa. Jag lämnar dig här. Hej då! Gå inte! Hej då! Jag vet inte, torka mig nu, jävla häxa! Jag har redan åkt. Fan, så jävla äckligt och kasta bajs på folk! Ja, för fan! Jävla äckligt och kasta bajs på folk! Fan vad äcklig du är alltså! Du ser äcklig ut, du luktar skit, jag vet inte... Torka mig! Men jag håller ju framför här. Torka mig! Mm. Fy, du har det hela munnen. Hur är det att smaka älgskit då? Jag kan inte. Det där är ett blad. Hej! Va? Älgskitarn! Det är inte bajs. Jo, det är bajs. Det är älgskit. Smakar det? Du känner det på lukten. Det här är inte bajs. Det här är bajs. Spray med till chokladpudding. You got pranked! Vad fan fick du den här ifrån? Partykungen var annars. Bra mycket bättre än bajssprayen. Ja. Åh, fy fan. Åh, ja. Nej. Ja. Hela jävla köttet på mig. Nej, du får ju inte gå in i bilen sådär. Du får ju stanna här. Stäng av mig, jävla. Säg hej då då.
найти. И если все еще дышишь, значит включи заново, чтобы звучало более пышно, пока адреналин не выжмет из тебя вышку, пока децибелы не станут прожигать лампочки вспышками. Если лимиты превышены, то один эффект, а эффект, там фе-эффект, лови эффект и пихай. Так наш диалект способен поломать твои извилины. Без стиля, без усилий, мы лишь мир на любом носителе. И мы всего лишь 25-й кадр твоего слуха гипнотизируем, ведь разум подчиняется звукам. И эта мания подобна настоящей магии, что разрывает от начала до конца твое сознание. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128,